Det är därmed dags för ett tronskifte. Det finns dock bara en plats för den nya GV. Och det är alldeles uppenbart att herrar Schyffert, eller herrar kanske, Schyffert Wahlström, trånar efter tronen. Och det här aktualiserar frågan, vem blir nästa GV? Nu tar vi tag i det. Jag nämner jag. Den är nog jag. Ser ut som en enkel flera grader. Ja, men den bjuder på komplikationer, kan jag lova det. Här är då konkurrenterna, eller de vi tror kandidater. Ja, som kan då konkurrera om platsen att bli nya GB. Det vi har är Schyffert inte med, det ser du. Nej, varför plockar vi bort honom? Han bedöms inte som tillräckligt varm enligt vår redaktion. Jaha, ja, så det kanske diskvalificerar honom. Okay. Vi har Kalle Zackari Wahlström då, fitnessguru och SVT-människa. Vi har Pia Sundhage, behöver ingen presentation. Förbundskapten och fotbollsikon. Ja. Paolo Roberto. Jajamensan. Vi har också artisten Little Jinder. Någon av de här fyra tror vi det kan komma att bli. Ja. Och vad konstituerar då att bli GB? Vad är han i det publika rummet? Ja. Jo, han kör med rakare. Han säger precis som det. Det är inget det är alltså de kvaliteterna de här måste ha, eller några av dem. Ja, om de ska kunna bli GB. Ja, okay. Kontroversiellt fritidsintresse. Han jagar. Det behövs inte sägas mer om det. Klippvänlig resa i media. Mer komplicerat. Fattar ingenting. Nej, men det är han. Han har ju varit med länge. Ja. Man kan ta fram gamla klipp på honom och tänka, tänk han var med redan på 70-talet. Det gör honom älskad också. Ohälsosamt leverna. Ja, herregud, halva året dricker han, sen äter han gåslever och så vidare. Det gör också, det är en viktig del av hans personlighet. Slutligen bäst i ett relevant skrå. Och för att man klipper en resa med det, då är det alltså att när exempelvis Kalle Zackari Wahlström sitter i TV om 20 år, då måste det finnas roliga klipp på honom. Ja, och bäst, han är då kriminolog och bäst i Sverige. Okej, då kör vi. Då börjar vi med raka rör. Vilka står för det? Inte tydligt Kalle Wahlström. Absolut det vet inte. Pia Sundhage, definitivt. Därför hon är en poäng. Ja. Ja, Paolo Roberto. Ja, det är hans största gissa grej. Om man kör med raka rör. Skulle även säga att lite Jinder, hon står för det. Hon gör absolut inget snack. Hon får en poäng där också. Kontroversiellt fritidsintresse då? Ja, här är han ju given då, Kalle Wahlström. Han har ju jakten då såklart. Där tror jag inte Pia, hon håller på med Dylan och så. Det kan man bli trött på. Ja, men det är inte speciellt kontroversiellt. Paolo Roberto då, kontroversiellt fritidsintresse? Ja, han är dum i huvudet va? Han är väl dum i huvudet? Ja, det får stå för dig. Men du, vad rädd du blir. Nej, men jag säger du håller ju med. Det är ingen allmän håller du med? Ingen allmän sanning. Håller du med? Ingen allmän sanning. Så feg. Jävla alltså, idiot. Ja. Du är också dum i huvudet. Little Jinder, hon gillar poppers från 90-talet. Det är alltså hjärtmedicin. Du vet man kan det? Ta. Ja, det gör jag mässa med henne förut. Okay. Ja, det är väl, det är inget, det är inget kontroversiellt fritidsintresse. Det är att vara ung, Fredrik. Ja, det är det. I och för sig, då ryker hon. Hon har ingen precis, poäng där. Klippvänlig resa i media, Kalle. Han är det ju finns ung. Inte ett klipp. Pia Sundhage. Många gamla bilder från när hon spelar fotboll i Jitex. Ja, det kan man ju frossa i nostalgiska sammanhang. Paolo Roberto. Absolut. Kungen av Kungsan. Mycket gammalt gott på honom. Just det, precis. Little Jinder. Nja, också för ung va? Ja, jag skulle vilja säga det. Ohälsosamt lever idag. Ja, gissa. Kalle Wahlström har ju ingenting där hämtat. Nej, han precis. Tränar och har Pia Sundhage har inte det heller. Ingenting heller. Paolo Roberto? Nej, han kör ju yoga 05.30. Little Jinder däremot. Där får hon en rejäl poäng. Ja, hon har ett ohälsosamt. Det gillar man med henne. Bäst i ett relevant skrå då? Ja, jag tror inte Kalle Wahlström är bäst heller. Han gör ett gediget jobb, men bäst är han inte. Nej, gud. Nej. Pia Sundhage, definitivt. Ja, absolut. Paolo Roberto? Nej, jag vad ska jag säga? Ja, men jag har hört att han har hållit på att göra pizza och sånt där. Men folk säger att de kanske inte är så bra. Nej, så är det kanske. Och lite Jinder, bra artist men kanske ändå inte tydligt. Det här betyder, Fredrik. Vi har en vinnare. Den nästa Leif GW Persson i det publika svenska rummet är Pia Sundhage! Ja!